Ibland i såna här projekt så stöter man ju på vissa problem och det kan vara väldigt frustrerande och utmanande. Vi har haft stunder då man har trott att det här kommer aldrig att gå. Att jobba med det här projektet har nog varit allt. Det har varit stressigt, det har varit roligt, det har varit jobbigt, men överlag så har det varit väldigt motiverande och extremt lärorikt. I det här projektet så ansvarar jag för att konstruera oljesystemet och växellådans layout vad gäller kugghjul, axlar och lager. Inom projektet så har vi fokuserat väldigt mycket på att förbättra växellådan i sig. Men den primära uppgiften för växellådan det är att se till att motorn är effektiv och jobbar i sitt optimala område. Det som är fascinerande med växellådor är att det är en ganska diskret komponent. Det är inte så många som känner till eller bryr sig om den till skillnad från till exempel en motor. Men växellådan är en sån extremt viktig del i lastbilen. Att få just motorn att fungera på sitt optimala varvtal. Få fordonet att kännas som en bra helhet. Och för föraren att känna sig trygg i att vi kommer alltid att kunna starta och komma iväg med mitt fordon. Jag tycker det häftigt är att det är en sån avancerad och viktig komponent som ändå lever lite i det dolda. Den här resan från start till slutgiltig produkt har varit allt annat än enkel. Det händer mycket saker under utvecklingen. Prototyper går sönder, saker blir inte riktigt som vi hade tänkt oss. Tider är tajta och så vidare. Så det har varit väldigt många stunder också av frustration och stress. Så vi har tampats väldigt mycket med livslängd och prestanda framförallt för min del. Och då har det varit sådana saker som hur balanserar vi de här två egenskaperna som står lite mot varandra. Sen har vi också haft utmaningar där vi har sett att det kommer inte fungera. Vi måste göra omtag på det här. Och då har det blivit väldigt mycket fokus och vi har gjort stora insatser som i slutändan har gjort att produkten blev bättre. Vi hade länge brottats med livslängdsproblem på vår nya planetväxel. Och vi hade nästan gett upp i att lösa de här livslängdsproblemen. Och vi var på gång att backa tillbaka till en design som påminner väldigt mycket om den gamla växellådans design. När vi nästan hade gett upp så kom det nästan ner som en blixt till mig. Och den lösningen gjorde faktiskt att vi fick sakerna att hålla ihop. Känslan där som man fick, det var som att vinna VM-guld. Växellådan är ju mindre, men det har gjort så himla många smarta lösningar för att spara utrymme. Så det gör att jag ändå fick mer att jobba med, mer kuggbredd än vad som fanns i den tidigare växellådan. Så för mig har det bara varit liksom en win-win. Jag har korta axlar, mindre utböjning, samtidigt som jag kan ha breda kugghjul och fokusera på att få bra egenskaper. Bra kollegor är ju verkligen A och O i ett sånt här projekt för att ingen kan göra någonting själv och vi är verkligen en stor grupp som har gjort det här. Jag har lärt mig massor som människa, både i konstruktionsarbetet men även hur teamet fungerar och hur stor apparat som jobbar kring ett sånt här projekt och hur vi tillsammans jobbar för att nå de målen som vi vill nå. Jag skulle säga att vi faktiskt har uppnått varje mål som vi satt ut och i vissa fall har vi till och med överträffat oss själva. Vi har gjort en bättre växellåda än vad vi faktiskt satte sikte på från första start. Jag är säker på att de kunder som köper det här fordonet kommer vara supernöjda med hur den beter sig och kommer vara helt överväldigade över prestandan på vår växellåda.